Välkommen till en av de rörigaste videorna någonsin på min YouTube-kanal. Tänker att jag pratar lite så här för att det ska bli lite mer intressant att lyssna på min röst. Men i den här videon så kommer du få se mig flyga runt till massa olika länder. Nej, det är det egentligen inte. Det är väl tre olika länder om man ska räkna in Sverige då. Vilket vi gör. Finland, Sverige och Frankrike. Det är där vi befinner oss i den här videon. Och mer än så kommer inte jag säga. Den här videon har ingen röd tråd. Den är inte orange heller. Och den är kanske grön. Jag vet inte. Men jag tänker att det blir kul oavsett. Ni får se på det här. Och det, jag hoppas fan ni gillar det. Glöm inte tumme upp där. Och prenumerera jättegärna på kanalen om ni är nya. Vi har ju ett mål och det är 400 000 prenumeranter. Jag vet inte om den här videon är värd en like och en prenumeration kanske. Ingen aning, ni kan skippa om ni vill. Vi kollar bara på videon och så hoppas jag att ni tycker det är okej i alla fall. Ja. Ska vi starta nu? Ja, vi kör igång. Vi kör igång. Hej och välkommen. Vi måste ju matcha hela ligan här. Kolla på den här tröjan. De här är så jävla snygga. Ja, den är fet som fan. Jävligt nice. Jag har på mig den här tills vi är tillbaka nu i Sverige liksom. Det är riktigt bra. Ja, det är bra, vi är redo. Vi är redo. Vi har ju såna här Golden Grape burkar här med en hockeyspelare på. För nu är det ju hockey-VM. De här är jävligt limiterade. Träffade en grabb på toan här precis som sa tjena Sandra. Vart ska du? Jag sa jag ska till Finland. Så jag tänker att jag ska försöka leta upp han och ge han den här burken. För den här måste jag slänga nu när vi går in här. Tjena, tjena. Du vill ha Nocco? Ja, ja. Den här, limiterad som fan. Den får du. Va? Tack. Det är en gift, det är en gift. Vad fan, den är inte limiterad, den har ju funnits förut. Ja, men ser du inte på burken? Det är en hockeyspelare. Ja, ja. Ja. Den får du från mig. Schysst. Tjena, tjena, tjena. Ha det så bra. Jag har landat i Helsingfors här. Det är Helsingborg. Helsingborg. Nej, det är inte Skåne. Jag tror jag vaken 10 minuter på hela flygresan. Första gången jag aldrig sovit så bra på ett flyg. Eller bra, jag har ont i nacken. Men det finns bilder på hur jag sov. Den kan komma här om du vill. Ja, där såg ni. Det var jävligt skönt. Hallå, tjena Stigi. Det är middag på Nocco-kontoret. Ja, jag hörde det, jag hörde det. Nu, vi ska till finska Nocco-kontoret nu. Så det kommer jävligt trevligt att träffa, tänkte jag säga. Nej, men smaken finns Nocco faktiskt. Ja, jag tror att de är goda, de är kalla. Ja, jag har hört att det ska vara jävligt kallt. De har ju lite kyligare här liksom. Vi är på hotellet nu i Finland. Vi bor i en galleria. Linus ville jättegärna bo i en husvagn, men tyvärr var det inte så. Jag hatar husvagn. Men tyvärr var det inte så den här gången. Vad fan, de kör en jävla... Vad gör de här ute? Det är hockey. De visar hockey. Ja, det är det de gör. Nej, de visar fotbollen här. Oh! Vi har en komiker i gänget. Ja, just det. Just det. Ser du det slatt? En komiker. Han trodde vi skulle resa för en månad sedan också. Vadå? Ja. Vi ska ju till Mexiko. Det är Paradise Hotel. Ja. Nej, det är fan tvärskumt. Vi bor typ i Mall of Scandinavia, fast i Finland. Alltså, det är liksom... Det är ju jävla galleria här ute. Jag kan ju inte lära sig. Jag har berättat någonting vad vi fan gör. Vi är i Finland med typ 20 pers från Nocco i Sverige. Vi ska kolla Sverige, USA imorgon hockey-VM. Vi är här över helgen, det är fredag och kan på söndag. Och vi ska bada bastu, käka lite käk och kolla hockey, you name it liksom, hela faderullan. Så jag tror det här blir en... Jävligt. Det här blir nog jävligt roliga dagar faktiskt. Så, och vi är då helt jävla brandade. Har du inte förväntningar på rummet? Ja, nej, men jag förväntar mig ändå att det ska vara fresh där alltså. Jag hoppas på samma grej som det var i Åre när vi var med Nocco. Det var jävligt mycket chillgrejer på rummet. Och just det, på sängen. Ja, på sängen. Men jag tror inte det nu. Alltså, fast nu är vi utomlands. Jag vet inte riktigt. Ja, men de har... Ja, vi får se. De har lite kontakt där. Ja, förvänta oss att det ligger någonting på sängen eller? Det var ju fan brandat där nere till och med. Okej. Ja, men titta, det gör ju... Ja, det gör det! Är nice! Ja, fuck, jag har skor. Ja, titta lite... Bra var. Okej. Jag har inte sån här morgonrock. Men jag har sett att massa andra Nocco-nissar har det. Men nu fick vi äntligen sån här racken. Jävla utsikt. Ja, här har vi view. Här har vi view. Alltså jag måste bara säga det. Vi måste bara klargöra en grej här. Det är så jävla många som tror att... återigen då, att vi inte hänger med varandra och du vet hela den här biten. Att vi inte är polare liksom. Ja. Det kommer vi nog aldrig sluta vara. Det är bara att jag är inte med på YouTube 24/7. Nej, Alpsig befinner sig i Uppsala nu för tiden så... In gold we trust. Ja, det gör vi. Det var en jävla kort här som satt så. Så
Så att man inte behöver lämna sitt egna jävla kort varenda gång. Man trycker bara ner det här lite. Helt ärligt, varför ha hotell sådär? Att du får två kort och så är det två personer som bor på rummet. Ja, men ett måste sitta i dörren 24 år. Ja, för att du ska kunna ha el. Så jävla konstigt. Är det här som man cred för? Finland, ni kan era grejer. Var vi på väg? Vi är på väg till Nokko-kontoret fast i Helsingfors. Vi är här. Vi står runt på hissen. Så kul ska vi ha. Vi får se hur det här kontoret är. Vi är i typ industriområdet typ, eller är det var? Nej, vet inte. Vi är mitt nere i centrala Helsingfors. Fast kolla här, jag öppnar upp kartan. Ja, det är vi faktiskt. Vi är långt nere. Ja, det är typ... Handen? Ja, det är typ. Ja, där. Welcome. Hej. Hej. Hey. Tjena, Sara. Hej. Hey. Oh, här kommer vi på en... Fan, Karin, här kan vi gymma ju. Nej. Vadå då? Jag har inga kläder. Men, behöver inte ha några kläder. Nej. Jag kör lite bicko här, tror jag. Vi hann inte gymma på hotellet, vi skulle dra hit alltså direkt efter vi checkar in på hotellet då. Så jag tänker att det får bli lite där snabba bis. Jag är på def och jag har inte många dagar kvar. Sådär, nu är vi klara. Tid vidare. Tropical. Det här är bra. Fan vad det såg ut som. Päronen såg ut som persika. Kolla namnet på den här. Päruna. Ja, jag gillar att de skriver päron också. Det ser ut som persika i det där ljuset. Ja, fan, har det varit lite för exalterat? Det här var ju nice. De är ju typ 6 personer som hoppar. Ja, det är det. Okay. Har du bra frott? Äpple. Men den har vi väl här i Sverige? Inte den. Ja, den är lite rare kanske. Ja, det är betydligt mindre kontor i Sverige. Det kan ju verkligen säga. Men vad var det? De var 5-6 pers som jobbar på Nokko Finland här. Ja, exakt. Och vad är de i Sverige? Alltså... Där har de ju hela Wittem Well-gruppen. Ja, de är ju fan flera 100 pers säkert. Ja. Så det här är ju... Ja, okej. Ja, solidaritet. Jag såg ju det. Ja. Samuel bara, nej men då, det finns i Sverige. Förlåt då. När jag och Kasper var i Tallinn, vi körde dyrbarhets billig resa, då drog vi in på Hesburger. Jag vet om ni minns hur mycket vi klagade inne. Jag tappade min kamera by the way och linsen gick sönder där. Här har vi Hesburger här. Nu är vi dock i Finland och där var i Tallinn. Jag kan säga att det där var bland det värsta jag sett. Ska jag fylla in med vittnesmål eller? Jag var i Lahti 2016. Och då var det också, då var jag där och träffade en massa finnar från Nokko-teamet. Och de bara, we need to go to Hesburger, it's so good. Och så åkte vi dit. Men jag tror att jag dietade, men jag satt och kollade på dem så tänkte jag, vilken jävla tur att jag inte ödslar kalorier på det här. Mm. Så att jag tror inte att det är ett skit. Nej, men det här är deras typ BK vill jag säga, kanske till och med lite sämre. Men de kanske inte har så mycket annat som är bra, så vi... Deras svenska följare kommer rasa nu. De har ju donken. Ta upp, nu vi ser. Det är viktigt, visa den. Luktar något som en korsning mellan donken och BK. Men vi tog faktiskt ingen, vi tog en liten kyckling. Någon tortilla typ. Men vadå, en typ av wrap? Ja, en jävla proffs. Jaha, luktar det. Alltså jag tror att den är bra. Nej men alltså... Vill ni? Oj... Ja, men det ser bara ändå ganska ok, eller? Alltså, det ser bättre ut än början, va? Deras kycklingpinnar här inne. Alltså det kan jag säga att det trådar i. Alltså det är så... Men vill inte du gå in och... Vill inte överdriva det? Nej. Jag överdriver inte. Det är nästan så att jag har typ... Linus, kan inte du bara köpa en burger? Reviewa den. Som att du ska uttala det här nu. Mm. Salati giusto cotio. Var det bra? Undrar vad det betyder. Det betyder nog queso. Nej. Nej men det måste ju vara... Jo, det är nog fan i mig det. Nej. För det är ju, kolla. Pastillerad komjölk. Löpet, det är queso. Det är queso. Det här är queso. Hör ni på det? Filma det här ordet. Det här är queso. Är det? Ja. Ja, nu kanske någon får rätta mig i kommentarerna här nu. Eller oss, jag vet inte. Alltså jag hörde något så sjukt från Linus bara för några minuter sedan. Jag vill ha donken. Han vill ha nuggets liksom, han vill ha nuggets. Nej! Ingen. Nej men donken är... Nej! Du köper aldrig det. Alltså max, alla dagar i veckan före donken. Men jo, men nuggets, vi har ingen möjlighet där. Nej, jag vet. Det är det, men det är klart, jag är på din sida där. Mm. Kolla här då, blåbärspaj. Jordgubbe, klassiker när man är i Finland. Päron vanilj åker vi på. Jag vet inte vad man ska handla på tur. Och vaniljen klassiker. Så då. Så var det med det.
All right allesammans, nu står vi i Kungsgården och nu ska vi samla lite pant. Och det här är samarbete med Pantamera inför DreamHack helt enkelt. Jag samlar upp fyra personer här, eller tre är vi, förlåt. Hugo. Milad, men du ska inte vara med och panta. Du är lite en medhjälpare till herren här. Kameraman till Erik här. Och Tarek. Det grabbarna ska göra då helt enkelt, de har 100 minuter på sig att samla så mycket pant som möjligt. Den som har samlat mest pant kommer vinna 2 stycken guldbiljetter till DreamHack. Ni kan gå in på restaurang och fråga om pant där, gym, privatpersoner, you name it. Ni har, jag tror ni har 4 påsar var. Ja, så ni kan nog fylla en hel del helt enkelt. Alla pantpengar som vi kommer samla in kommer gå till Pantamera med e-sportenbössan som vi sedan i slutet av året kommer donera till Musikhjälpen också. Så det är för en bra grej där. Du håller redan i en burk där liksom. Ja. Så du leder 1-0 liksom. Kommer du gå eller kommer du springa? Jag kommer springa. Du kommer springa? Jag kommer springa. All right. Ja, men den är bra. Du då? Vad tänker vi? Har du något? Man kan ju gå in på gym, restauranger, fråga personer. Eller så går man till så här, återvinningsstationer och frågar personer om man kan betala för deras pantpåsen. Åh jäklar! Du tänker köra, det är en pay to win alltså. Vad tänker du då? Jag tänker faktiskt hålla mina privat. Okej, så du har en hit, en... Okej, all right. 100 minuter på dig grabbar. Jag tänker väl att vi kör igång. Good luck, have fun, så ses vi om 100 minuter. Det finns en Nordic här i närheten som jag tänkte dra till. Så får vi se om de kan ge mig deras pant. Ja, det där kan bli svårare än vad jag trodde. 7-11, det gick inte alltså. Jag ska börja med att dra till Friskis och Svettis. Ja, tyvärr så hade de ingen pant på Friskis. Vi får gå vidare och hitta något annat ställe och hitta panten. Nu är jag framme i Nordic, lite frågor om. Det var lång kö, måste rulla vidare. Det har gått typ 15 minuter på tiden. Jag ligger fortfarande på någon, så det är illa. Stiffler är på gång. Oj. Får man köpa lite pant av en gubbe här? Stiffler vinner. Han vinner alltid, jag säger bara det. Ja, han är lite pant att bjuda på. Vi jobbar med att panta mer. Det är inte lite pant. Tackar. Donken väger också igen. Fan, alltså jag har testat alla mitt liv. Jag tänkte köpa pant liksom. Väger sälja dem till mig. Jag springer nu till Nordic. Så får jag se, hoppas det är inga kö. Jag tänkte ringa upp Tarek, vi börjar med han och kollar hur det går för han. Jag tror de har kört en kvart nu här. Han är mitt uppe i panten och så han svarar inte. Ja, vi ringer Hugo istället då, ska vi se. Hugo svarar. Tjena Hugo! Hur går det? Ja, jag vill gärna se. Nej! Va? Jävla kubbe, hur mycket har du? Din jävla dåre. Ja, det är bra. Fortsätt. Puss. Hej. Det är någon som försöker teckna ditt medlemskap så det tar så fucking lång tid. Ja, nu väger du. Fan, Nordic ger mig också. Vad fan ska jag göra? Äntligen hittar jag en vattenflaska på marken. Ursäkta, vi jobbar med Pantamera. Jag undrar om ni har lite pant att bjuda på. Ja, det fanns goda skälla där inne som gav oss lite pant här. Du är med i en tävling här med Sampe V2. Och jag behöver pant. Ja, har ni det? Det här är bra. Nu ringer vi Tarek här. Han svarar inte förut. Tjena Tarek! Hur går det för dig? Det var springigt överallt. Lite farligen. Max vägrade. Jag gick på donken. Hur mycket har du samlat in tror du? Får jag se? Hur ser du påsen ut? En bara. Har du en? Har du en burk? Hugo är upp i 2 fyllda påsar. Medan Tarek alltså han har fått en vattenflaska. Det är synd om han har varit på Nordic Wellness, de sa nej. Max, de sa nej. Han sa något mer och de sa också nej typ. Jag vet inte, Donken. Man hittar en vattenflaska någonstans. Så han har en... Nej, det är synd om han kanske har en sån här sista minuten lösning och bara får upp typ 500 burkar. Jag vet inte. Det är 15 minuter kvar. Håll på och leta med en jävla restaurang eller något som kan ge mig deras. Jag hoppas att jag kommer nu med en jävla comeback. Jag fick 4 på pressbyrån. Det är någonting jag har med lipan, ingenting. Vi börjar närma sig slutet här. Det ser inte ut som att... Det finns så mycket mer pant. Det är 10 minuter kvar och jag har fortfarande inte hört någonting från Erik. Han svarade inte mig. Och det gick inte att ringa på FaceTime. Vet du vad? Det blir en surprise hur många burkar Erik har samlat ihop. Men jag tänker att vi börjar rulla ut och vi börjar gå mot pantstationen. För det är bara 10 minuter kvar. Ja, i hela friden är det jag ser. Hur? Alltså det ska bli jäkligt intressant att få höra eller se materialet på hur ni har fått fram det här. Och där har vi dig också. Ja, det där var en del va? Någon har ju bara gett en säck. All right, tillsammans. Då har vi samlats i Pantameras, vad ska man säga, pantrum här på Hötorget. Nu ska vi kolla vem som har samlats mest pant. Så, Tarek, välkommen in. Alltså, jag är nästan skämt. Nej, men det är inget problem. Alltså, okej. Hur många burkar har du fått fram? 4, 5, 6, 7. Vet du vad? 8 med den här. Den får du ha med.
Så 8 stycken, berätta, vad sa folket liksom? Bara... Alltså grejen är, jag gick till Nordic men satt frågade överallt. Alltså jag sprang hela... Men alla sa nej bara, eller vadå? Alla de sa, och vi har redan samarbete med Pantamera så vi kan inte ge er... Så det är verkligen som att det handlar lite om tur. Vi öppnar då, och så kör vi. Hur gör man här då? Trycker vi där? Då öppnar, okej, då öppnar sådana upp. Så öser vi in. Nu kör den då helt enkelt. Där har vi det. 8 kronor. 8 spänn, helt ärligt. Alltså bra jobbat ändå. Jävligt kul, jävligt kul. Det är då 8 kronor som vi kommer att donera till musikappen i slutet av året. Så det är bra. Grymt, då tar vi in nästa gäng då. Välkommen in, Erik. Och då vill jag veta här, hur fan gick det här till? Jag började med att gå till gym och sånt. Och där sa de bara, vi har en massa samarbeten och sånt. Men sen gick jag vidare till restauranger. Så svängde jag förbi en restaurang som gav mig hela den här påsen. Vilken restaurang var det? Det var Eggs Inc i Gallerian. Men vadå, hade inte de någon samarbete med någon? Och... De sa ingenting. De sa ingenting. De bara, vi har panta, klart det ska få det. Vet du hur mycket burkar det är? Ingen aning. Det är ingen aning. Här har du ju då en 3, 4, 5, du har 6 burkar. Var kommer du härifrån? Ja, jag gick in på en bar och frågade om de hade lite... Och då gav de dem där. Okej. Okay. Så det här är de du egentligen har samlat ihop. Nej, jag skojar bara. Men all right, då har svinnar de. $340. Är det helt sjukt? Bra jobbat, bra jobbat. Men det är inte klart än. Nu ska vi ta in sista här då. Hugo, välkommen in. Välkommen in. Men alltså helt ärligt, alltså det här är inte tokigt. Jag vet inte om det är 340 spänn. Det kan vara det. Alltså det kan bli jämnt. Hur har du löst det här? Hur kom du fram till det? Det är mycket pant, tänker jag. Först började jag springa bort mot NK. Och sen tänkte jag, okej, jag gick in på 7-Eleven och de bara nej. Och då kom jag på att det här kommer inte gå. Så hittade jag stackars uteliggare på gatan. Jag sprang till ett uttag. Jag gav en 200-ing. Så fick jag det mesta här. Och så du har betalat för det här? Ja. Okej. Ja. Och då vill man verkligen vinna alltså. Ja. 180 svenska riksdaler. Ja. Det är bra jobb, det är bra jobb. Jag måste ändå ge det, helt ärligt. 180 kronor till Musikhjälpen. Jag lägger den här till dig. Bra jobbat. Stort grattis till Erik som samlar upp, vad var det? 340-350 kronor någonting tror jag det var. Som du samlar upp. Så stort grattis för det. Du har vunnit 2 stycken guldbiljetter till Dreamhack helt enkelt. Lite VIP. Du är tillsammans med en polare kan ha dit. Och jäkligt kul i sommar. Tack så mycket. Jag kommer vara på Dreamhack Summer. Så om du är där, eller när du är där, så dra till Pantomeras Monte by the way. För där kommer jag hänga. Och där händer allt möjligt kul. Nu är det så här. Ni alla var med och tävlade. Jag måste bara säga tack så jättemycket. Det är för en bra grej där. Så ni alla kommer få ett festivalpass, 3 dagars festivalpass till Dreamhack Summer. Ah. Så ni kan dra dit om ni vill helt enkelt. Sen har vi också, självklart, så har vi en väska till allihopa med lite Pantomera merch. Så ni kan öppna upp och kolla var befinner sig den väskan. Jag är lite nyfiken där. Vi har en kepa, kallingar, en här. Oh! Den här var ändå frän alltså. Tisha, strumpor. Så här var nice. Pantomera brillorna. Lite schyssta prylar. En applåd till hela gänget. Verkligen, verkligen. Alla de här pengarna som ni samlar upp nu kommer att doneras till Musikhjälpen i slutet av året. Och jag hoppas att vi ses på Dreamhack. Ja, men det gör vi. Kul. Och där mina damer och herrar så har vi pantat klart för idag i alla fall. Och nu tänker jag så här, ni som kollar, ni kanske också vill till Dreamhack. Och då kan ni faktiskt boka en biljett på hemsidan, dreamhack.se i beskrivningen. Använd min kod också, SAMPE40, så får du 40% rabatt när du bokar din Dreamhack-biljett. Så till att göra det så syns vi på Dreamhack. Kom till Pantameras monter, där kommer jag hänga. Och jag kommer vara alla möjliga hallar också. Det kommer bli jäkligt kul. Dreamhack Summer 2022 i Jönköping. Good morning! Nej, nu mår vi här. Idag är det hockey. Nu jävlar ska vi se Sverige krossa sönder Finland. USA. Finland. Oj, jävlar. USA. Nu ska vi åka buss i 2 timmar. Här ska vi på. Och vi är ganska nyvakna. Ser man mig här? Ja, men det gör man nog. Det gör man nog. Jag har med mig en halsduk här också. Nu jävlar ska jag supporta då. Hur fan vad jag ska skrika. Dock har jag inte med min megafon, tyvärr alltså. Helvete, kan hålla den här. Jag flyger ju fan bara av. All right, så vi ska åka buss i 2 timmar. Och sen kommer vi fram till något ställe där vi ska kolla matchen. Jag vet inte vad det heter. Alltså, vad heter stället vi ska till? Tammerfors. Det är där alla matcher går. Hur fan vad jag kommer skrika då. Det blir kul alltså. Det blir kul. Klara! Jag vill ha Nocco! Vi behöver en varsin burk här. Bara håll dig igen. Varsågod, 10 kronor. Nu är vi framme, nu jävlar. Det
Ja, då är vi inne på någon danso. Jag vet inte riktigt vad som menas med det. Det här verkar vara någon lite såhär förpartajområde eller vad man ska säga. Jag vet inte riktigt. Det är så här man gör va, när det är landskamper. Då går man, många samlar sig på ett ställe, dricker öl ur plastmuggar. Plastmuggar, det är viktigt för den. Det är mycket svenskar ändå alltså. Kul att se, kul att se. Här finns det dryck, Tingen. Här finns det lite dryck. Och Nocco. Ja, jo. Jag har redan druckit en Nocco idag, så jag tänker att vi kör varannan då. Varannan och så varannan. Ja, men exakt, exakt. Ja, nej, men folk har ju laddat upp så att säga. Det märker man ju både på beteendet och andedräkten, verkligen. Och det är inte bara koffein de har druckit också, så att säga. Ja, men det är kul att se att folk är väldigt glada, solen skiner och det är match. En vinst på det här så blir vi ännu gladare. Det ska vi nog lösa. Okej, nu tar vi dem, nu tar vi dem, nu har vi dem, nu har vi dem. Vilka vinna vi vill ha, vi ska. Ja, det är där någonstans vi rullar in mot matchen på riktigt. Nu kör vi. Nu är det. Jag har mitt jävla wild objektiv, man ser inte ett jävla skit därifrån. Högst upp är vi. Burgir! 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 Ja, men det är vackert att se där. Det är jävligt vackert. Det tog inte lång tid. Man fick stå där och vänta där nere och kolla målet. Ja, det är det. Ja. Jävlar, var det? Två och en halv minut? Ja. Det är bra. Det är bra, Sverige. Det är 2-1. Det är vackert, det är vackert. Vi blev prankade. Det var offside. Så det blev ingen mål. Så det är fortfarande 1-1 här nu. Och halva perioden av andra har gått nu. Så nu börjar man bli lite orolig om det blir bärs ikväll eller inte. Vi får se, vi får se. Ja, det är shit idag. Så är det. Det är enkelt. Och det är en dubbel kycklingburgare. Och Linus tycker inte det här är bra mat. Eller? Fokerad mat. Ja, det är så. Hamburgaren var så här. Där. Okej. Okay. All right, vi uppgraderat våra platser lite. Nu sitter vi mycket... Ja, vi är med i gamet. Vi kan få en puck på oss. Det är den nivån. Här är vi. Här är vi. 2-1 står det. Sista perioden är igång och det är 16 minuter kvar. Det ser lite halvväsk ut. Kalén, vad tror du? Overtime. Ja, det är fan sånt. Det kan det nog bli. Det är två lika. Det här gillar vi! Update just nu. Det är OT, även kallad övertid. Det är 3-3 och det är 2 minuter och 28 sekunder kvar. Man ser när det kommer yta liksom. Sekunder kvar. Och USA vinner på övertid. Nej, jag går hem och lägger mig. Hej på er. Hallå alla gott folk. Välkomna tillbaka till en ny video, eller på säga. Så är det inte alls. Den här videon fortsätter. Jag befinner mig just nu i France. I Frankrike, damer och herrar. Nu kanske många tänker, vad fan gör du i Frankrike? Du var ju i Finland precis. Ja, jag var i Finland för 2 dagar sedan. Sen kom jag hem till Sverige. Jag var hemma 2 dagar. Gymmade lite, jag bara var lite bickor. Packade upp mitt skit. Och sen drog jag till Frankrike i morse. Och ska jag filma med TV4 imorgon hela dagen. Och vad är det jag ska filma egentligen? Det är många som har spekulerat, frågat och tänkt. Vad är det egentligen? Välkommen Samuel till Fångarna på fortet. Vi är så glada att du är här. Lycka till! Så har du lite kläder här. Bam! Och ett par skor. Sen fick jag faktiskt lite choklad här som jag redan käkat upp. Och jag vet, jag är på diet. Jag borde inte käka upp de här. Men jag läste det. Det var 500 kalorier de här. Jag hade inte käkat mycket kalorier idag kan jag säga. Så vet du vad, jag tyckte jag förtjänade det lite grann. Så helt enkelt, jag befinner mig i Frankrike. Imorgon ska jag vara med i Fångarna på fortet. Och det här ska bli jävligt kul. Det är lite som en barndomsdröm ska man ändå kunna säga. Jag har inte kollat på programmet dock om jag ska vara ärlig på många år. Men jag kollade på det hela tiden back in days minns jag. Idag är det
onsdag, imorgon är det torsdag. Så jag ska upp vid 06.00. Och vid 07 går en buss här utanför hotellet. Så då ska jag, den ska ta oss till någon båt. Och sen tar vi någon båt vidare till fortet helt enkelt. Så filmar vi där hela dagen. Jag vet inte om jag tar med mig kameran. Kanske, jag får se. Jag vet inte riktigt hur mycket jag får filma ens och göra. Men jag får säga att jag ska vara med. Och vilka som är mitt lag. Och det är väl typ det jag får säga. Inte vad vi gör och hur det går till och så vidare och så vidare och så vidare. Jag har precis fått att käka middag med hela gänget och alla andra som ska få tävla också. Det är massa andra också, så det var skitkul, skittrevligt. Och jag tänkte då gymma nu. Men gymmet stängde klockan 9 på kvällen. Vem fan stänger ett gym klockan 9 på kvällen? Skojar de eller? Så jag tänkte ta en promenad och sen dra hit, bam, slagga. Och sen imorgon, då vinner vi på fortet, förhoppningsvis. Alltså jag ska gå all in, jag skiter i om det är krokodiler, bungee jump, vad fans, ormar, jag vet inte vad. Jag kommer gå all in imorgon, ni kommer se mig i tv utan göra kaos. Uff, så jag kan inte jag säga, tänk så gör jag inte kaos, tänk så jag är värsta fegisen. Vet du vad, jag säger ingenting, utan jag säger tack och godnatt härifrån. Så får ni en liten update av mig imorgon. Fast det kanske inte får, för jag får typ inte säga någonting vad som sker. Men det som sker är i alla fall att jag ligger i en säng i Frankrike och langar bickan. Tack och godnatt gott folk. Vi ses imorgon. 100 kanske många vill undra vad fan jag höll på med det här på gymmet. För det var inte så mycket träning om jag ska vara helt ärlig. Nej, men så ligger det till att jag ska sänka den här racken så man ser mig lite bättre, sådär. Gymshark har en summer sale och för er som inte vet det så är jag ambassadör för Gymshark. Eller jag är en Gymshark-atlet. De har det ordet istället för ambassadör. Gymshark-atlet. Så jag rappar brandet helt enkelt. Jag tycker det är sjukt nice, alltid gjort det och så vidare. Jag har nämnt det 1000 gånger innan, men jag säger det igen. Så de kör ju väldigt sällan rabatter, alltså typ aldrig, typ 2 gånger om året, sommar och Black Friday. Så nu är det dags för en rea, en rabatt. De har upp till 60% rabatt på massa kläder. Och den började idag den 26, samma dag som jag har varit på Fångarna på fortet idag. Jag kom hem för några timmar sen, slocknade direkt, vaknade för någon timme sen. Och så filmade vi lite synkar här på hotellet som ska vara med i avsnitt och så vidare. Sen drog jag direkt till gymmet, fotade lite bilder för att lägga upp på Instagram helt enkelt och pusha för Gymsharks summer sale. Jag vet inte ifall rean fortfarande är igång, den här videon är uppe. Ni kan ju gå in och kolla, jag lämnar en länk i beskrivningen till Gymshark helt enkelt. Så kan ni gå in och spana det. Det är träningskläder för killar och tjejer helt enkelt. Och det är även kläder som, det är inte liksom så här, du måste träna i de kläderna, utan det är daily kläder också. Jag brukar använda det till det i alla fall. Så det finns massor med grejer. Så spana in där, det kanske finns någonting kvar på någon rea, rabatt, vad man nu säger, discount, finns många ord. Hur som helst, det har varit en toppen dag idag. Jag gick upp vid 06.00, sov kanske 3,5 timmar i natt. Vi tog en bil till en båt och från båten åkte vi till fortet. Vi hängde på fortet i många timmar och spelade in, vilket var sjukt jäkla kul och mycket roligare än jag förväntade mig. Och sen kom vi tillbaka hit helt enkelt. Så det är väl så dagen har varit. Jag tror de flesta dagar du käkar middag nu, det har inte jag gjort. Jag är på diet och dieten går inte bra här, kan jag säga. Jag har käkat Snickers och allt möjligt skit, men det är så här, jag får ta det jag kan liksom. Jag visste att det skulle bli typ 2 dagar off dieten nu när jag drog hit. Men det är den bästa situationen. Jag körde lite cardio innan, tänkte gå ut och gå typ 10 eller 15 000 steg också bara för att. Men sen har man rört på sig så jävla mycket då också. Så har säkert bränt massa calories också. Så ja, jag ska köta den här sista veckan in i dieten. Får vi se om det blir några resultat. Det hade varit lite nice i alla fall. Någonstans var vi i Sverige, gott folk. Den här videon blir bara konstigare och konstigare. Alltså det är Finland, det är Frankrike, det är skumma flygplan och nu är det Sverige. Nu sitter jag här i min egna bil tillsammans med Theo och självklart så är det han som kör bilen. Så är det ju
Alltså, jag tror... Ja, när fan kör jag? Jag kör aldrig. Sen lägger till, jag tänkte att videon skulle avslutas så som det var här precis innan här. Men jag tänkte bara, nej, jag fick ett jävligt roligt Instagram-DM idag av en grabb som äger en väldigt, väldigt rolig bil. En bil som jag väldigt länge har haft som drömbil och eventuellt kanske kommer köpa om jag hittar rätt miltal och du vet, rätt färg och rätt pris och det är massa grejer. Men det var jävligt länge sedan jag körde den här bilen och jag är jäkligt taggad på att köra den. Så han skrev till mig bara, tja Sampe, jag äger beep, den här bilen. Jag bor i Nacka, alltså han bor liksom typ en kvart ifrån mig. Ska vi linka och så får du köra lite mer. Och jag bara, alltså lätt, fan vad kul. Och Theo gillar också bilar så han följer med. Så vi är på väg nu och ska möta upp grabben, jag har ingen aning om det. Han skrev med på DM bara för en timme sedan. Och nu ska jag träffa honom, skitbra. Men det är skitkul, så om du också har någon rolig bil som jag kan köra så skriv till mig. Jag skojar, det var ett skämt, okej? Okay? Johan, jävla kung alltså. Fan, du skrev bara för en timme sen typ, nu står vi här så jävla random alltså. Okej, berätta, vad är det här för bil vi har här? Jo, men det är GT RS, Porsche. En jävla, jag menar, investering. Det här är bättre än alla jävla fonder och aktier ni hittar på Avanza, jag lovar er. Den här har stigit som fan i pris. 200 000 på ett halvår i alla fall. Nej, det är sjukt. För jag sa det, alltså, jag tänkte köpa en sån här förra våren. Och då låg den här runt typ 1,4-1,5. Mm. Alltså jag tror inte jag hittar någon under 1,7 nu typ. Och då har folk satt mil på dem och grejer, så det är så här. Alltså kolla på den här rackan. Jävla nice alltså. Alltså så här. Det här är ingen bil som låter så jävla flashigt när du startar den och du vet såhär. Men jag säger det, när du gasar upp den här. Ja, det är som en jävla F1-bil alltså. Det här är den bästa bilen. Change my mind, det här är den bästa bilen. Alltså, man sitter ju som en jävla konung här. Fy fan vad vacker den här bilen är alltså.